alla tittare! Jag är er ständiga reporter Urho Kakkonen och jag befinner mig just nu i Väståboland, kommunen som inte ens ligger i Västra Åboland. Jag är här för att ta reda på mera om show MMX, an Adolescent Decade Remix. Siis minä olen Urho Kakkonen ja olen nyt Länsi-Turun maalla. Olen täällä saadakseni lisää tietoa show MMX:stä, adolenttisesta dekadenttisesta remixistä. Denna show kommer att ta plats här i Väståboland, närmare bestämt här i Pjugg. Puntti oli ennen harmaa. Viime vuonna se maalattiin. Ero on hätkähdyttävä. Olemme päässeet sisään. I Pjugg kan man göra en massa olika saker. Produktionsteamet, de är väldigt upptagna, men vi har fått 1 minut med dem. Men när tappar man produktionsteamet? Namn? Rydberg. Skägg? Ja. Uppgift? Regissör. Hobby? Motorcykel. Det bästa med showen? Koreografin som Sanni har gjort. Hårfärg? Före detta blondin. Nimi? Sanni. Parta? Tulossa. Tehtävä? Projektiassistentti. Harrastus? Tiede. Parasta showssa? Nuoret. Kotieläimiä? Hieman. Namn? Ja. Skägg? Ja, på gång. Uppgift? Skrivett. Hobby? Ja, tack. Det bästa med showen? En varma miljö. Nie cię pociąg starka? A nikogo nie czeka. Namn? Sanka. Uppgift? Scenograf. Skägg? Hobby? Det bästa med showen? Kex? Namn? Fredde. Skägg? Inte det syns. Uppgift? Musikansvarig. Hobby? Diarré. Det bästa med showen? Barn och gemenskap. I Pjuggen finns framförallt en sal att spela showen i. Se tarkoittaa showpelaamissali. Det var allt för denna gång. Se oli siinä. Urho Kakkonen, Länsi-Turunmaa, Väståboland.